22 löse kohunen historier. Jag vet inte hur många decimaler vill de ha. Men jag gör det så här. A. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 10. Det finns två sätt att göra det. Jag skriver här under x upphöjt till 2 är lika med 10. Antingen ni tar andra roten ur. Eller kvadratrot som vi såg. Så har vi bara x är lika med positiv negativ roten ur 10. Eller x är lika med roten ur 10. Eller ungefär, jag ska visa sen. Roten ur, negativ roten ur 10. Eller ungefär negativ så. Eller kan man göra upphöjt till en halv. Upphöjt till en halv. Så har vi, de tar varandra. Eller x är lika med, x upphöjt till 1 är lika med. Ja, positiv och negativ 10 upphöjt till en halv eller 0,5. Så antingen x är lika med 10 upphöjt till, till 0,5, inte negativ. Och sen x är lika med negativ 10 upphöjt till 0,5. Eller ungefär som vi kommer att skriva nu. Ska vi titta. Så har vi. Ni kan göra det här sättet. Roten ur 10. Så får vi. Aha. Där. 3,16. Ungefär 3,16. Och sen negativ 3,16. Och det är ungefär där. Eller ni kan göra på det här sättet också. 10 upphöjt till. Där. Där. 10 upphöjt till 0,5. Det är exakt samma. Eller 10 upphöjt till. Och sen tar ni parentes där. 1 dividerat med 2. Så. Så ni får också exakt samma. Positiv och negativ ska det vara. Okej, ska vi titta på B? Hmm. 2 multiplicerar med x upphöjt till 3. Addera med 1. Oj, det var konstigt där. Nej. Jag vet inte vad som är här. X upphöjt till 3 addera med 1 i parentes är lika med 8. Det finns två sätt ni kan göra med den här. Som sagt, jag skriver här också 2 times multiplicerar med x upphöjt till 3 plus 1. Det kommer engelska ibland. Okej. Okay. Antingen ni multiplicerar in. Så har vi 2x upphöjt till 3 addera med 2 är lika med 8. Eller ni dividerar båda led med 2. Så får den och den blir 1. Så har vi x upphöjt till 3 addera med 1 är lika med 4. Alltså 8 dividerar med 2 är 4. Och sen så drar vi båda led med 2. Så har vi 2x upphöjt till 3 är lika med 6. Dividerar båda led med 2. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 3. Här så drar vi båda led med 1. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 3. Förlåt. 3. Så det är exakt samma. Och sen tar ni tredje roten ur. Till båda. Så har vi x är lika med. Ska vi titta. Jag vet inte hur man gör med den här miniräknare, men jag hoppas att ni har en miniräknare som ni kan hantera. Så jag skulle göra så här. X som är 3 upphöjt till. Skulle skriva så. 1 dividerat med 3. Jag vet inte så där. Är lika med 1,44. Här är jag på. Så mitt exakta är tredje roten ur 3 eller ungefär 1,44. Eller om ni upphöjer den till en tredjedel, båda led, så får vi x är lika med 3 upphöjt till en tredjedel. Det är också okej. Okay. Det är också ungefär 1,44.